Då ska vi se, kan det finnas två trubbiga vinklar i en triangel? Och då kan jag börja med att säga så här att vinkelsumman i en triangel är 180 grader. Och vinkeln för en trubbig vinkeln är över 90 grader. Så har man två trubbiga vinklar blir summan över 180 grader, vilket är omöjligt. Så nej, man kan inte ha två trubbiga vinklar i en triangel.